På måndag roar oss två glada herrar med snack och snacks. Det gäller att försöka förstå barnen. Högst 75 kronor för att kosta. Hej, Peppe! Det blir en hel del delikatesser. Smasken! Jag kan göra spaghetti med smör. Och några kulinariska funderingar. Vet du vad lapskojs är? Lapskojs? Mm. Nej, det vet jag inte. Jag blir alldeles förstummad. Ja, det lät ju övertygande. Se oss i kockduellen. Mat och småprat på måndag kväll från klockan 8. John Lennon vinner finalen i Sittan mot stjärnorna. Vi minns alla de lyckliga vinnarna. Nu ska nya artister kliva ut ur dimman för att ställa in siktet mot favoritstjärnorna. Last night I dreamt of some Pedro. Lita på mig. Du kan lita på mig. Missa inte säsongpremiären av Sikta mot stjärnorna fredag klockan 8 i TV4.